Jajamensan, välkomna tillbaka till Manila i Filippinerna. Vi kör live härifrån stadion och vi är tillbaka med mig Fnas och guest superstar Hansken. Hallå! Tjena, tjena! Hur är läget? Jo, det är bara bra. Det ska bli intressant med Ogi Njubi här. Det kommer bli en, kanske en av de bästa matcherna på hela turneringen. Så ja, vi pratar om det. Det här kanske till och med blir den eventuella finalen framöver. Ja, det skulle inte få honom överhuvudtaget. Båda lagen har ju sett extremt starka ut och får se här. Vad tycker du om de här introfilmerna som de visar upp med lagen? Alltså det är, jag vet inte, det är väl på gränsen mellan cringe och att det är fräckt liksom. Ja. Jag vet inte vad jag ska tycka, men det är klart bättre än vad de gjorde i Kina i alla fall. Ja, det måste jag absolut, jag håller helt med. Det kanske är att det är mer europeiskt inspirerat de här med musiken och så. Ja, precis. Vi har ju kommit väldigt långt ifrån de här E-League, I-League-filmerna liksom. Ja, precis, det här med pistoler och allt. Ja, precis. Ja. Men jag gillar det är rätt mycket hype. Publiken verkar gilla det också. Så. Ja. Hur känns det när man spelar in en sån video? Känner man sig ganska löjlig eller? Nej, alltså man gör inga speciella moves eller något som man står vid en kamera och de ser till när man ska göra. Det är ingen hype överhuvudtaget när man spelar in det, men sen de får det se bra ut. Så. Ja, Sean längst fram. Vad tänker man när man vandrar in en sån här? Har ni bestämt någonting vem som går först eller liksom hur man... Inte direkt, det är väl... Det är inga psykningar man försöker göra på motståndarlaget så. Det händer väl att man försöker, att motståndarna försöker, men det kan inte lyckas så bra liksom. Det funkar bättre i sport än vad det gör i såna här grejer. Ja. Jo, men det kan jag tänka mig. Man är i de här, när vi ändå hänger här i Manila så de flesta, man ser ju varandra hela tiden på hotellet och ja, så. Ja, precis. Det var egentligen en uppföljningsfråga jag tänkte ställa när vi pratade här innan just om så här bra lagsammanhållning och sådär. Mm. Vet du något lag som är liksom, utöver kanske er då, som verkligen har riktigt bra lagsammanhållning? Alliance pratar vi om. Men... Alliance tror jag är bra. Jag tror OG faktiskt har väldigt bra lagsammanhållning. De verkar riktigt tajta. Sen vet jag inte riktigt. Alltså, Fnatic vet jag också väldigt bra, men sen... Vissa lag verkar inte ha så bra lagsammanhållning alls, och de icke-engelsktalande lagen vet jag tyvärr, jag vet inte riktigt hur det står till. Svårt att säga. Ja, precis. Så. Mm. Men ja. Ja, nej, men det är spännande att se. Det, man märker ju också det lite grann när det börjar handla om roster shuffles och lite sådär, att det är ju flera spelare som hela tiden hamnar i samma lag. Ja, och man kan ju dra lite slutsatser att okej, det här är nog bara att de är bra polare. Ja, precis. Sen, det är ganska tydligt vilka lag som byter ofta, vilka som inte gör det. OG har ju hållit upp rätt länge nu. Alliance har ju hållit upp hur länge som helst om man liksom tar med det gamla laget. Liksom, även med sitt break så är de tillbaka. Liksom, så. Absolut. Ja, och det märker man ju också... Vi såg när Liquid slog ut Navi till exempel så var det ju liksom hugs all around och det är kul att se de här gamla vänskaperna hänga ihop. Men vi kan ta förra serien bara först för att vi pratade lite om den på Twitter strax innan här. Ja. MVP mot LGD. Yep. Vilken serie det var. Ja, verkligen alltså. Första gamet var lite ensidigt men sen verkligen det var mycket comebacks och herregud. Riktigt tajta lag liksom hur de spelar. De spelar snabbt och effektivt och allting. Det trodde du att MVP hade chansen att ta sig tillbaka där? Sista fighten, sista matchen eller var det? Lite grann. Man har sett några grejer som är kul att spela slår och han kommer med sin arm rätt hårt och så kör han bara. Men jag tror MVP är ett lag som kan slå vilket lag som helst men de kan också förlora mot vilket lag som helst. Så. Mm. Ja. Ja, det kändes ju verkligen så att det gick hur bra som helst mot Liquid och sen så bara föll de sönder och samman. Ja, men jag jämför dem rätt mycket med Navi. De är snäppet bättre hur de exekutar sina, alltså hur de spelar. Mm. Deras strategi kanske inte är den bästa i Major liksom, men de spelar hur bra som helst tillsammans som en enhet liksom. Ja, det kändes flera gånger som att de helt plötsligt så bara hittade de kills och gangs överallt. Det är väldigt imponerande att se. Men vi tar den här matchen istället. OG mot Newbie. Vad tror du vi kommer få se här? Jag tror det blir tre games helt klart, men jag tror att OG kommer de kommer komma lite mer förberedda med strategier och så vidare. Mm. Newbie kommer nog köra på det de har gjort hela turneringen och även innan. De kommer köra med sina vanliga Lifestealer picks och Alchemist och man vet liksom vad de har kört sina Dragonite Weaver, alltså bara standard kinesiskt spel. Och de bankar på att de kommer kunna utspela sina motståndare snarare än att
ha en bättre straff. Liksom. Mm. Vi såg ju... Det finns ju vissa lag som man verkligen har sett så här, att det här var en pocket strat de drog fram. Liksom, Navi till exempel mot Alliance med sin Oracle Huskar pick till exempel. Det var sjukt imponerad av. Väldigt, faktiskt. Väldigt häftigt. Ja. Det har varit en del snack om just den matchen där angående Lodas item build. Mm. Vissa tycker att han gick alldeles för defensivt med Octarine Core och ingen right click. Jo, det är sant. Jag tror inte han skulle kunna slåss mot Naga ändå. Octarine Core och Naga är ju nästan... Alltså det har blivit ett core item nu för tiden. För Splitwish just, och det är Alliance liksom... Det är deras bästa sida nästan, Splitwish, som alla vet. Så jag tror det passar väldigt bra för deras spelstil. Det kanske inte gör det optimala itemet för gamet, men jag tror det är det bästa för dem. Liksom. Ja. Bloodthorn, många som har sagt också, borde man ha plockat upp på Alliance sida mot Tuskan. Hade det... Det tror jag nog inte hade varit så dumt. Alltså, det itemet är... Det är det dyraste itemet i spelet. Ja. Som jag inte och det är väldigt få som har valt att plocka upp det. Ja, ännu. Men alltså, när man väl får alltså, det itemet är helt galet. Alltså, jag fattar inte att det inte är fler som köper det, men å andra sidan är det himla dyrt, så man kan väl förstå det. Jo, men det är svårt. Man vill ju helst inte investera i sånt stort item kanske. Det finns inte så många helt heller som bygger en Orchid som också går himla mycket right click. Man tänker Cop, Storm och sånt, men... Det får de hjältarna kanske. Ja, Klings är sånt nu, men det får de hjältarna också som är i metan nu, eller Cop, men Cop plockas inte så mycket. Nej. Storm plockas inte alls. Och ofta när man köper en Orchid så då behöver man en BKB direkt efter, och sen kanske man behöver ett annat item. Liksom det är verkligen jätte late game man får en Bloodthorn. Liksom. Den här matchen, vilka spelare ser du fram emot att se mest, eller vilka tror du kommer att ha störst impact här i OG och Newbie? För OG, jag är fortsatt imponerad av Crit och Miracle. Miracle har inte dött på hela slutspelet. Nej. Och Crit har spelat hur bra som helst, så jag tror de är nyckelspelarna för OG. Sen för Newbie, då alla deras spelare är helt fenomenala. Liksom. Mm. Men vi får se. Det beror lite på vilka hjältar de får och sådär, men... På Newbie är det mer av en hel teamplay-grej tycker jag, att alla spelare är liksom sjukt grymma, fast vissa skiner mer än andra beroende på vilka hjältar de har. Så. Ja, de är väldigt sammansvetsade, och när de får den här femmarna snöbollen och rullar så är det väldigt, väldigt svårt att stoppa dem. Ja, det är... Men på tal om Crit, så jag vet, panelen snackade häromdagen, den engelska panelen, om att Crit och Fly var turneringens bästa supportduo så här långt. Skulle du hålla med om det? Ja, det kan jag nog bästa. Det är väldigt svårt att säga. Jag skulle... Ja, om inte bästa så är det i alla fall topp tre. Det är, helt klart så är det Fly, Crit mot Shuan och Kaka eller Jerax och Kuro. Det är de tre som är de bästa, och de är också de bästa lagen. Så det är tråkigt, liksom, vad ska man säga. Men... Det är som supportspelare när du tittar på vilka supportduos du gillar. Vilka olika kriterier... kollar du efter då, eller vad har du för... Det beror lite på vad man har för strategi på gamet också, men oftast, jag tycker om när man har en defensiv och en offensiv support, liksom Earthspirit, Oracle tillsammans till exempel, eller sådana grejer, liksom. Man ska kunna göra lite av varje. Vissa lag gillar olika saker. OG är väldigt kända för att köra sin dubbel defensiv support, kanske inte så mycket just nu, men tidigare, liksom Wyvern Dash och sådär. Så det beror på lite vad man föredrar. Newbie, de kör väldigt mycket typ Phoenix Lion, Disruptor, Witch Doctor och sådana där. De kör mest på det offensiva. Så. Ja, hur brukar ni lägga upp det i kolv? Har ni ofta så att ni försöker få in det i draften med en defensiv, en offensiv? Ja, det skulle jag säga att det är det vi gör för det mesta. Vi gillar och föredrar sustain väldigt mycket, heals och sånt. Så det blir ofta att vi kör med en Dazzle eller Oracle eller vad det nu blir. Precis. Vilken typ av sådana strategier brukar du gilla att spela mest? Om man tänker att om ni går in i ett game och säger nu ska vi drafta någonting vi tycker är kul att spela. Ja, något som är kul. Alltså, för mig är det ju mest de offensiva hjältarna. Tyvärr får jag inte spela något mycket i det här laget, men jag är kär i Disruptor och Tusk och alla de här hjältarna som kan hitta på mycket runt level 2-3. Får hoppas att metan förändras lite grann så att du får chansen att köra det. Ja, vi får hoppas på det. om du hade någon, om du fick liksom säga någonting kring nästa patch, vad som skulle förändras eller göras om i spelet, Jag skulle nerfa Iron Talon helt klart. Jag avskyr verkligen det här med att man bara går djungel på offline. Det känns lite som Dota liksom. Nej. Sen lite item nerf och sånt kanske. Jag tror Raindrops är OP liksom, men
Det har liksom inte folk förstått den, verkar som, för det är inte alla som köper det fortfarande, tycker jag. Raindrops är ju ett sånt item vi ser. Jag tycker jag ser det på, framförallt mids brukar köpa den mer och mer, de mer defensiva midsen kanske, som inte nödvändigtvis måste gå bottle. Ja, precis. Alltså typ Dragonite köper jag ofta det, och DP och sådär. Det går typ inte att ganka dem. Alltså kör man på en DK som har liksom belt och strength raindrop och så får han en TP, så är det liksom triple kill. Ja, jag avskyr den här Death Prophet-metan. Jag tycker den är så jättetråkig. Ja, det är lite tråkigt tyvärr. Den är så himla bra så det går nästan inte att... Alltså man måste nästan picka den om man har läget liksom så. Under turneringen så har vi ju sett en viss förändring också i metan, där fler och fler lag har valt att börja plocka upp. Bounty Hunter har blivit bannad mycket. Ricky Maru har kommit igenom en hel del. Ja, Ricky har blivit väldigt populär. Jag vet fortfarande inte vad jag tycker om den egentligen faktiskt. I vissa games ser det ut som att den är hur bra som helst. I vissa games gör den ingenting. Det beror på väldigt många saker. Men jag tror den är väldigt bra som en fjärde, femte pick mot hjältar som Ember, Puck och sånt som måste liksom använda sina escapes för övriga. Och så... Hur mycket förändrar det liksom hur ni som support spelar när motståndarlaget plockar upp en Ricky? För jag kan tänka mig att det sätter ju en hel del press på liksom... Ja, man måste vara mycket mer... Alltså man måste vara redo för vad som kommer hända. Det måste vara väldigt bra kommunikation mellan sololinsen och supporten, när man kan TP och sådär. Och sen är det framförallt att man måste lägga ner hur mycket pengar som helst på sentries och dust och så vidare. Tills man får ett game då, men det är... Det kan ju dröja ett tag liksom. Ja, precis. Ja, det är inte alltid man spelar med en alkemist som kan bara donera games hit och dit. Om vi går tillbaka till matchen här. Och de här två lagen har ju rätt distinkta spelstilar. OG är ganska aggressiv, mycket aggressivitet, fast ganska kontrollerat också med två defensiva support som vi har pratat om. Ja. Newbie, mycket femmanna dota, tar tillbaka lite den här... och dödsbollstrategin. Så här. Ja. Förväntar du dig att något av lagen kommer förändra sig lite grann och anpassa sig? Eller? Om något av lagen kommer förändra någonting, då är det OG i så fall, tror jag. De är det laget som brukar gilla sina pocket strats lite mer. Man ser tydligt att de har sina strats liksom för game to game, och för det mesta så vet de vad de ska göra mot rätt motståndare. Liksom. Newbie, de bryr sig inte så mycket vilka de möter, känner jag. Jag vet inte, de kör på sig gamla vanliga. De vet att de är på så pass bra. De har tre spelare som under 10 liksom, är hur självsäkra som helst. Ja. Liksom, de skiter nästan. De har slutat spela MMOs nu och börjat spela Dota igen. Ja, precis. Ja, kom in i draften här. Ska se om det kommer upp på minskärmen också. Du har Dota på den laptopen där borta. Ja, om du vill, om du vill kolla själv där också. Ska vi se. Vad... Vi får se, Wisp blir första ban. Ja, det är inga konstigheter egentligen. Det enda är att Newbie är first pick, men de känner väl sig inte tillräckligt självsäkra med att first picka Wisp, så att de väljer att banna den istället. Jag förväntar mig att den här hjälten kommer liksom, den kommer vara bannad eller pickad i första vasen i alla games, tror jag. Ja. Hur brukar ni resonera i Complexity med first pick, last pick? Så, vad har ni någonting ni föredrar? Vi föredrar för det mesta second pick. Det finns lite olika fördelar. Det som är bra med second pick är att du får första picken i andra fasen istället och last pick. Just det. Men sen finns det fördelar med first pick också. Jag tror det som Valve ville, eller Icefrog, med den här patchen angående pickingfasen var att det skulle vara mer balanserat. Så just nu tror jag det är mer vad man föredrar än vad som är bättre. Det finns inte så att ni har olika strategier där ni föredrar att ha first pick, last pick? Till viss del. Det beror på lite hur man... Om man är first pick kanske man vill prioritera att picka sin mid lite tidigare. Eller tvärtom, du vet. Det beror lite på vem man möter och sånt också. Men fortfarande är patchen ganska ny. Eller inte jätteny, men vi håller fortfarande på att lära oss. Liksom. Ja, men det är min känsla också. Att det finns vissa drafter som verkar ha en viss... Eller verkligen föredrar att spela Radiant Dire eller så, då får man ju upp det. Ja, så är det. Phoenix, nästa band. De har bra tid på sig för bansen. Ja. Phoenix fick ju en nerf senaste omgången. Är Phoenix fortfarande tillräckligt bra, eller? Jag tror Phoenix fortfarande är bra. Det beror också på game to game, men... Oj, nu blir folk nöjda här. Ja, verkligen. Det har varit en sån där jubel varje gång någon pickar Invoker. Ja. Då får vi se Miracle Invoker. Miracle är också en sån, han är väldigt populär här. Ja, det är han ju. Ja, det är han.
Det är det som man ska göra för att bli känd, det är att skaffa 8K MMR. För det är samma sak han har 9K nu tror jag. 9K? Ja. Ja. Men det är samma när vi var i Kina. Ja. Weha och alla de var svinpopulära. Ja. Och sen har jag inte dött också heller, men om han inte dör den här serien då vet jag fan vad jag gör. Liksom. han måste dö den här serien. Men angående Phoenix som du frågade innan, det var eller jag tror att Phoenix är väldigt bra när ditt lag sätter press på andra laget. Liksom. Phoenix har så bakgrunden Sunraya, han kan kasta ägg fritt. Liksom. Men om det andra laget kommer mot dig och springer, alltså kör över den liksom, och Phoenix inte kan stå still och kasta sina spel, och så där, då är det väldigt svårt för Phoenix-spelaren. Så det beror på game to game, men jag tror fortfarande hjälten har väldigt hög power level. Liksom. Mm. Ja, men det är en sån, den hjälten är också en sån hjälte som har väldigt hög skill cap i att det är svårt att positionera ägget, du ska få in precis. Fire Spirits på rätt sätt och sådär. Speciellt som en support där man kanske är lite underlevelad för det mesta. Och sådär. Mm. Men sen, vi pratade om att Bansi gick väldigt långsamt, men picking phasen gick väldigt fort här. Precis som du sa, Lifestealer Lion till newbie, komforthjältar hela vägen runt och Batrider Invoker. Inga konstigheter med Lifestealer Lion, det är en av deras mest standardöppningar de har. Det jag är lite förvånad över är väl Batrider in i Lifestealer. Mm. De flesta lagen brukar inte vilja picka Batrider mot Lifestealer med att man inte linar så bra mot honom och så vidare, men Moon kör ju på sin bild när han kör drums för det mesta först istället för blink och han slåss mycket så vi får se, de kanske har någon speciell något speciellt på gång liksom. Någon tanke med det? Jag var också lite förvånad för att OG är ju ett lag som också har prioriterat lifestylen väldigt mycket. Team Miracle satt No-Tail i mitten istället. Yep. Men här blir det alltså Batrider istället. Batrider, ni brukar inte spela jättemycket Batrider. Nej, ibland. Och när vi gör det så är det nästan alltid för mid. Ja. Ja. Finns det någon anledning till att ni sätter Batrider mid då? Eller är det, ja, det är mest personlig komfort preferens? Och sånt och hur våra roller är upplagda. Så det, vi tycker det, liksom är, det är det mest naturliga för oss. Liksom. Så det är inte så mycket mer så bakom det. Ja, okay. Vi får väl förvänta oss här att Newbie i alla fall kommer plocka upp någon hjälte som passar bra för Lifestealer-bomben. Slardar är en hjälte som inte alls har rört sig så länge i draften som varit väldigt populär. Det är inte en hjälte som Newbie kör väldigt mycket i och för sig, men vi får se. Sen har vi Weaver och Alkbans från OG. Det är inga konstigheter. Det är Weaver bannar nästan alla lag mot Newbie i andra fasen och Alk har de haft extrem, vad säger man, lycka med, eller det har gått väldigt bra för dem med Alk på den här träningen. Så. Newbie kör ju den här Lifestealer offlane. En del, vad tänker du om det? För jag har aldrig sett något annat lag göra det. MVP gjorde det något game, men då var det med en Lich, det är inte riktigt samma grej, men det kan ju funka. Alltså, jag vet inte, det känns ju som att det är mer en snowball, tycker jag. Alltså en carry som ska fixa armlet och desto eller vad han ska ha, och sen ska han kötta liksom. Jag tycker inte det är något för en helt överhuvudtaget, men det är nog mer för att få ett draft övertag så att de kan liksom, om andra laget har counterat Lifestealer så pass mycket och så tar vi en annan carry som counterat deras. Just liksom, det. Så det är nog mest för sådana. Ja, men det är ju intressant just det. Man plockar upp Lifestealer och sen så har man något helt annat i tankarna. Precis. Ja. Juggernaut också. Sista bannen från Newbie där. Får se vad de väljer att gå vidare med här. Det skulle förvåna mig faktiskt om inte OG tar liken det här gamet. Det känns som att den är en klocka i en pick än så länge. Mm. Väldigt bra mot Lifestealer. Lion kan i princip inte göra någonting mot egentligen. Häxen är oväsentlig och de kör nästan alltid med invoker, så det skulle jag tippa på faktiskt. Just det, och sen inte heller jättemycket deep push än så länge från Newbies sida. Och Batrider kanske bästa deep pushen i spelet, redan upplockad. Ja, en av de bästa i alla fall, så det känns som det skulle kunna vara en bra. Vad har ni för go-to-hjältar om ni märker att det är en push på gång? Vad brukar ni plocka upp då? Vi har lite av, vi kör lite Magnus kanske. Det brukar, det är från game till game. Jag vet inte om vi har någon så här riktig go-to mot push. Liksom. Vi gillar Bristleback, Darkseer. Du vet. Just det. Ja, men det. Ja, Phoenix är ofta bra också. Men. Just det. Och sen vår stora är ju såklart Axe. Som vi körde en del limp i rätt duktig med den. Så den passar bra om push. Mm. Vengeful Spirit i alla fall för OG. Ja, det sätter ju upp ännu mer för likant. Så. Mm. Ja, och det är också en så att man inte ger bort den till Newbie mot Batriden. Ja, precis. Jo, men det här ser väldigt bra ut för OG faktiskt, tycker jag.
Laiken är ju en sån hjälte som jag tycker att det är en av de värsta att spela mot. Men där kom svar då. Men det är liksom, det är samma som att möta en Klings eller Bounty Hunter, vad heter den, Ricky. First support, liksom man är hur fattig som helst, man spenderar så mycket pengar på centrum, liksom blockar camps och hur mycket vision som helst. Men ni spelar inte jättemycket Laiken heller? Nej, vi har försökt några gånger, men vi har inte gjort det så mycket på det senaste. Det var inte en av de hjältarna vi packade inför den här majorn, men vi får se kanske i framtiden. Mm. Hur brukar det gå till i koll när ni lägger upp för prax och sånt? Är det Swindle som brukar komma på strategier som ni ska öva på? Eller? Det brukar vara så här. Vi spelar på upp sånt folk. Vi brukar ha diskussioner nästan varje dag om man vill göra sånt. Och sen lägger vi upp en plan liksom inför som den här majorn till exempel. Och så att vi diskuterar innan och tänkt någon eller några veckor innan. Och så kommer vi överens, vad gillar vi och gillar vi inte. Såklart alla kommer ha olika åsikter, men sen så försöker vi komma överens och så ser man vad vi ska satsa på liksom. Och så plackar vi på det. Skrims. Rubik tar man upp här för OG, så fortfarande ingen Laiken pick. Mm. Det är någonting de gömmer här. Ja, det här är nog första Rubik picken för OG i den här turneringen, eller? Jag tror inte jag sett Critcher förut i alla fall, men nej, det är ändå en av hans bästa hjältar skulle jag säga. Ja. Passar bra mot Lion och Slardar, så det är... Han har ju fått spela mycket av sina andra komforthjältar. Han har ju fått spela lite Tusk och sådär. Så att... Ja, mycket Lion, E.T., Earth Spirit och sådär. Och det är ju faktiskt en av de hjältarna som jag är gladast över att komma tillbaka. Eller Titan. Det finns så himla mycket man kan göra med honom som support. Ja, den har ju hur mycket, vad säger man, utility som helst. Liksom, man kan göra så mycket grejer så... Är det någonting som du ser att ni kommer kunna plocka upp i framtiden? Eller? Ja, vi har kört några gånger, men det är nog mer en hjälte som man behöver vissa speciella sprats för, tror jag. Ja. Mer än att, alltså, den counterar vissa hjältar, den passar bra med vissa hjältar, så det är mer av en hjälte som är planerad än vad, alltså, den bara kommer upp. Liksom. Mm. DP. DP kommer ut. Och Newbie's Draft, det här känns väldigt mycket meta för den här turneringen från Newbie. Väldigt mycket, det är nästan... Som vi sa innan, det är inget som liksom wow, liksom var nytt. Liksom. Det är samma gamla visa. Så. Och då undrar man ju, OG måste ju ha någonting underligt förberett här som sista pick eftersom att man släpper iväg både Slardar och Death Propheten direkt. Ja, jag tror Laiken kan vara deras last pick så länge inte den blir bannad. Det skulle förvåna mig om den inte blir bannad här. Vad skulle det kunna vara om man går för om Laiken blir bannad då? Ja, det ska vi se här. Kanske Spectre eller något liknande. Jag vet inte, det kommer ju vara något till helt garanterat eftersom Miracle kör ju alltid Invoker. Det finns ju en del kvar. Slark är kvar, du har Anti-Magen är fortfarande kvar också. Det är väl inte riktigt en no-till-hjälte dock. Nej, skulle det kunna vara en Meepo kanske? Meepo? Ja, det är faktiskt sant. Det här är första gången jag har sett kinesiska lag som inte har bannat Meepo i andra omgången. Kommer tänka på det. Det hade varit så roligt. Ja, tyvärr. De har ganska bra hjältar mot Meepo än så länge, men Meepo är ju alltid Meepo liksom. Ja, men exakt. Ja. Och de har bra setup i övrigt, alltså mycket pick-off potential, bra roam med supporten. Ja, verkligen. Jag undrar om det inte blir Meepo nu alltså. Det hade ju varit tillfället att dra igång den i alla fall. Ja, verkligen. Ja, men det blir nog antingen en pushylte som Laundry, Laiken eller något sånt där, eller så blir det Meepo. Laundry är nog inte så speciellt bra i och för sig. Ja, Death Propheten och Lifestealen har ju en förmåga att fokusera ner den. Här kommer Bounty Hunten för Newbie istället. Det kan ju verkligen sätta press på många hjältar runt om på kartan. Absolut. Det är en hjälte Newbie inte kör så ofta faktiskt, men de har, för det mesta när de spelar den så går det bra liksom, så det passar väldigt bra och det. Som sagt, det finns inte en enda hjälte här som inte är jättehög prioriterad i metat. Så Newbie's Draft är liksom standard, bra power level, bra draft att dem. Men vi får se här som vi sa innan, OG, om de har något förberett för detta. 29 sekunder kvar. Hur stressade brukar ni vara i koll över de här över tiden? Eller? Det beror Sven. Ja, okay. Det var ganska standard tyvärr. Ja, det blev standard. Jag hoppades verkligen på Meepo där. Det tändes något slags litet hopp för att det skulle vara någonting häftigt. Ja, det hade varit hur kul som helst. Men vi kanske senare matcher. Ja, förhoppningsvis. Om vi tittar på draften, vilka känner du har ett övertag eller liksom rent spontant så? Jag tror på Newbie. De har Bounty Hunter, de har Lifestealer Bomb med Slardar.
DP, de kommer ha jättebra lanes. DP är en av de klassiska hjältarna man gärna vill sätta mot en Invoker med Roamer i mid. Mm. Plus att de har liksom en mer standard fyra. Oga har liksom två rätt upp och ner support. Och deras Batrider kommer inte kunna göra speciellt bra från sig i topplane, tror jag. Så jag tror att early game, om early game går som det ska, så kommer Newbie ta det här gamet. Jajamensan. Jag säger nog också Newbie, men det är mestadels för att jag fegar lite grann här. Just i och med att det är patchen som är som den är. Ja, men precis. Vi får se. Mycket kommer väl avgöras early game beroende på hur mycket Farmoon kommer lyckas att plocka ut ur sin offlane. Ska se så snart vi kommer in i gamet här. Där byter engelska produktionen in oss i matchen och vi ser de båda lagen presenteras. Hur mycket tänker man på publiken bara inne i båset när man ser de här matcherna? Inte så speciellt mycket faktiskt. Det är mest när det händer någonting stort, att en pick eller så, eller att det händer en stor fight, då kan man höra buller lite grann, men det är, ja. För det mesta så, jag vet inte, man tänker inte på det så mycket faktiskt. Inte jag i alla fall. Nej. Såg jag rätt där? Är det No-Tail som... Nej, precis. Ja, det var, de gick bredvid varandra. Jag bara såg No-Tail och Rubiken helt plötsligt. Så jag så här, nej, nu måste jag se till. Ja, det var han fick spela. Lite mind games. Ja, precis. Sean på Lionen ser vi här. Och slutligen KP på Slardar. Är det någon eller någon spelare i OG eller Newbie som du tycker har imponerat speciellt mycket den här turneringen eller på senaste? Ja, det är som sagt Miracle och Crits är de mest imponerade spelarna på kartan, ja. För mig. Så får säga, jag tror, ja, alltså Newbie som ett helt lag och från OG är det Miracle och Crits. Mm. Jag ska se, Kaka tepade i början och la ut två wards i Radiant-skogen så, och en D-ward där för att blocka campet. Det är en sak vi ofta pratar om vårt lag, att vinna liksom, vad säger man, noll minuter spelet, liksom, ja. Det som händer första, ha en bra plan för exakt vad som ska hända i början. Det är väldigt stor del av det här metat att liksom använda TP och smokes för att få bra vision och sådär. Det gör de lyckat med. Oj, Miracle får mycket stryk här i mitten. Kaka dyker nästan tornet, men kommer han gå ner här? Sunspiken inte nog för att få skit, men nu Mu har dykt in alldeles för långt. Tornskottet, jajamensan! Miracle får first blood. Ja, man kan inte be om en mycket bättre start. Nej. Än sådär. Ja. Blir det mer Miracle än så liksom? Nej. De divar tornet på level 1 så Miracle får triple kill. Det blir inte mer liksom standard än så på honom. Men det där är bara en standard pub för Miracle. Han vet precis. Hur, vad som kommer hända där. Och crits på rätt plats som vanligt. Så. Ja, precis. När du pratar om det här vinna level 1 eller 0 minuters spelet. Är det någonting ni brukar som support kolla in och göra research på innan, eller hur? Ja, ofta vill man kolla på vad motståndaren ska göra i början. Nu ska vi se om de får ner Moon här. Ja, Moon ligger väldigt illa till. Kaka har roterat in och det finns en stun från Chuan. Ja, det här lanen kommer inte vara lätt för honom om han ens försöker. Alltså, hans bästa val skulle nästan vara att gå djungeln så tidigt som möjligt, tror jag. Ja, han måste väl få level 2 i alla fall innan han smyger dit. Ja, Moon är lite, vad säger man, han är lite envis och han tepar upp direkt. Och ja. Han gillar liksom att slåss mot supporten och göra space för sitt lag. Moon är en sån spelare som, nu ska vi se om man hittar något, nej det vart lugnt. Moon är en sån jätte som jag tyckte under kanske ESL Frankfurt när OG spelade, så skulle jag nästan hålla Moon som den absolut bästa spelaren i OG. Han hade några matcher där han fullkomligt körde över motståndarna helt själv. Den här turneringen har inte riktigt haft samma impact. Tror du det är för att folk har lärt sig hur man spelar mot Moon, eller är det bara allmänt att resten av OG har... Jag tror... Nära. Oj, Miracle. Går ganska låg här mot... sista slaget. Ja. Inte riktigt, men Miracle använder sin pot lite för tidigt. Han kommer inte att få tillbaka speciellt mycket HP här. Jag misstår det. Men angående Moon, han är en sån spelare som han, liksom, han pressar gränserna så mycket han kan i nästan alla situationer, oavsett om det är ett smart val eller inte. Liksom, han kommer alltid köra för high reward, high risk playet. Liksom. Ja. Så jag menar, när han får dåliga starter så brukar det vara liksom, käpprätt för honom, men när han får ett game så kan han också vinna gamet själv och sitt lag. Ja. Han påminner mig mycket om Jonas som från Nyktö. Ja, exakt. Ja, absolut. Och jag tycker No-Tail är ganska likadan. Det är väl det som har varit deras största problem när de är liksom, säger man, lite ojämna i sitt spel. Ja. Ja, det är tur att man har Miracle och No-Tail att falla tillbaka på. Ja, precis.
Kaká letar efter kuriren, men han hittar inte. Publiken är med i alla fall. Ja, det är de som vanligt. Ja, det måste nog säga att det här är en av de bästa den bästa publiken jag har varit med om någonsin på, ja, ett absolut. Det är både den här publiken och på ESL när vi var här för några veckor sedan. Det är bästa, ja, publiken jag har sett någonsin inom e-sporten. Ja, de älskar verkligen Dota. Nu ska vi se på Kaipi. Ja, han kommer undan utan problem i mitten. Miracle sitter fast med Kaká. Här kommer Crit och lyfter upp Mu in under tornet. Miracle kommer gå ner. Kan man få bränna ner någon i Newbie i alla fall? Ja, Crit jagar efter Mu. Men Mu är lite för tankig och kommer att komma ut. Motsatt effekt från på level 1. Här kommer Moon istället. Vill gärna hitta Kaká, men har ingen detection. Ja, lite stolpe ut där för OG. Crit några sekunder tidigare så kanske man har turnat det där, men ja. De sätter press på Miracle och det är något man måste nästan anta nu efter den. Ja. Tror du att det är tricket liksom för att stänga ner Roger det och fokusera Miracle? Ja, han är deras mest liksom, säger man, jämna spelare. Han är den man kan lita på för det mesta, tycker jag. Han är helt klart deras nyckelspelare, så det är absolut det. Om man kan sätta ner honom så absolut, det ska man göra liksom. Men hur lätt det är, alltså, det är en annan fråga liksom. Jag brukar jämföra lite med Alliance, om man kollar till TI3, det är för svenska ögon en bra jämförelse, så var det väldigt många lag som fokuserade på att banna ut Bulldog-hjältar till exempel, att man såg att Bulldog måste vi fokusera för, och sen det var inte förrän finalen egentligen när Navi kom på det, men vi kanske ska banna typ support-hjältarna som alltid precis sätter upp. Det är de som hjälper dem liksom, att såg i handskar, liksom det, hjältarna precis spelar kanske inte så mycket mer roll. Exakt. Det skulle jag vilja säga med OG också här. Vision, du ser Newbies ward här. De har ju lägger in en ny ward här. De har en ward i mitten. Oj, No-Tail nere på botlinjen. Han har dragit igång sin armor. Drar sin stund också, men nu är Chuan här på rätt ställe vid rätt tillfälle. No-Tail, ingen swap. Det är alldeles för tidigt och han kommer att gå ner No-Tail. Väldigt bra rotationer från Newbie. De sätter press på mitten så att Crit måste vara där och så. Oj, nu mitten. Icewallen finns från Miracle, men nu bara drar igång sina Spirit Siphon så. Nu damagen från OG finns inte armor riktigt där. Och nu kommer att ta sig ut med 50 HP. Ja, tyvärr väldigt bra försök. Men ja, nu vi sätter press på mitten för supporten och rotera ut. Och då direkt kör de på en move på No-Tail nere i bot. Och det är det nu vi nästan är bäst på för mycket. Helt på en soundstrike. Ja, det var inte långt borta. Nu kommer man en gank in på No-Tail. Återigen, det är Hao och det är Kaká och Kaipi. Men frågan är om inte No-Tail är riktigt för stark här. Ja, stunden för en fight Kaipi och No-Tail kommer att gå ner. 2 kills på No-Tail under en minut. Ja, det är nästan katastrofstart faktiskt på det här gamet. Så nu, ja, nu är Moon i trouble också. Här kommer Mu. Moon, han är ganska snabb då, kan ha bootsen uppe, men Spirit Siphon från Mu håller honom slowad. Ett slag till, en nuke till, Moon kommer att gå ner. Ja, Windlazen fick han nästan överleva där, men tyvärr. Ja, Mu, Newbies slår i en liten ny växel här med sina rotationer. Ja, verkligen. De vet verkligen att de har bättre matchup i mid och topp, så de kan liksom ha råd att släppa liksom flera hjältar. Liksom, de kan sätta en sol och topp på mid om de behöver några minuter och köpa sina rotation, så det är. Ja, det är det de ofta vinner game på, så vi får se hur långt de kan ta det här. Just den theory craftingen som är där, just att ja, men vi, för nu till exempel, vi offrar typ en minuts farm på lifestyle för att sätta honom i bounty hunter för att röra honom bort för att få en kill. Det är ju också så här, ganska hög risk, men får man det att funka så sätter man ju extremt stor press på motståndarna. Exakt, och det är det de är nästan bäst på Newbie. De är bra på att göra det snabbt. Liksom. Det är inte ofta House springer runt ett creep flera minuter som man ser kanske andra lag göra när de är osäkra. Utan ofta är det att han roterar inom 30 sekunder från att han lämnar sin lane så har han hittat en kill eller har börjat farma igen. Liksom, så. Ja, och Kaká har ju gjort det här jättebra på Bounty Hunter. Det här är ju lite liknande om man jämför med en Earth Spirit eller så. Alltså, väldigt viktigt att man får den här impacten tidigt första 5-10 minuterna i matchen. Och framförallt Talans Ward, han har en jättebra ward i Radiant-skogen, en perfekt lane on mid och topp. Så ja, jag tror nästan att OG inte var förberedda på Bounty Hunter-picken här, för det är inte något som Nubi kör som sagt så ofta. Men de har helt klart fått utdelning med den här picken än så länge. Hur mycket tror du är mentalt, alltså, om man förbereder sig för en sån här pick, eller är det bara det kanske bara är att man
man varit lite osäker liksom? Det är nog mest, oftast så är man förberedd för vilken som helst när man är på en major, men de kanske inte har gjort så mycket research på speciellt hur Nubi kör den här, eller Kakaros speciellt, och nu kör de en lifestyle-bomber här igen, ska vi se. Det var ju inte jättemånga som tippade Nubi som ett topplag heller. Vilket pratade om det här om dagen med Fnatic-matchen, att det här är kanske inte en match som Liquid, alltså innan turneringen, om de skulle liksom börja rada upp så här, vilka lag ska vi förbereda oss för, vilka ska vi researcha, då var vi kanske inte Fnatic heller topp tre. Nej, det var absolut inte, tror jag inte. Det var, nej, Nubi i och för sig såg väldigt stark ut innan på Epicenter till exempel, men jag tror det fanns andra lag som Liquid förberedde sig mer för. Ja, och sen så är det kanske en viss självsäkerhet också i vilka man känner sig säker mot. Och så nu ska vi se No-Tail in på KP på botlanen. Flyer här, Stunsen överlappas perfekt och det blir en kill på Slardan. Väldigt bra execution på Stunsen, satt perfekt, så bra kill av dem. Ja, det där är ju någonting som man verkligen kan se lag bli så här, ja men det här, där satte de verkligen kombosarna. Och det är inte bara killen som är stor impact här, de får ju killen på Slardan, vilket självklart är väldigt bra. Men de fick en TP på Deathrovet också, vilket gör att Miracle kan fortsätta farma i midlane, så det är... Hur, i Complexity, hur brukar ni, kan man träna på det här med att man gör överlappande stunts eller och så? Det är nog mest öva på kommunikation och sånt, vet hur man snackar och sådär ofta. Det är inte så komplicerat egentligen, men det är mest att det ska vara lugnt och sånt. Bara jag först, du efter. Liksom. Ja. Det är inga komplicerade saker man sysslar med, utan det är mer hur man pratar bara. Ja, men bara den saken är ju ett steg liksom, i rätt riktning. Det är, ibland så ser man ju vissa lag som verkligen faller sönder i, när det kommer till överlappningen. Att alla lägger sina stund samtidigt. Speciellt om man är på ett land som detta med mycket, mycket buller och ljud i bakgrunden. Och man kanske är lite mer stressad än vanligt sånt. Så det är OG liksom... De är ett etablerat lag, de har varit med förut. Oj, Hao, Stunsen, man missar lite överlappningen med Mooney där med ultin. Hao släppas tillbaka till tornet. Nu är ragen slut, har man någon stund kvar? Nej, han infestade ett creep. Och nu bör väl rotationerna från Newbie komma upp hit om inte annat. Nej, det kommer inga rotationer från Newbie. Nu kommer det en TP. Hao har ragen igen och han kommer att komma iväg. Ja, det hade behövts en halv sekund till där, så hade de haft den här killen. Ja, vad surt. Ja, man ser Howie, han är väldigt självsäker på den här helt. Han väntar och så hoppar han nu precis när han rage tillbaka igen. Ja. Liksom det finns inget jobbigare liksom. Nej, och framförallt nu så har han alldeles strax plockat upp sin armlet också. Ja, det är stort. Det är väl kanske nästan en av de bästa spel som man kan sno. Absolut, det är ju en av de värsta spel som är ge bort också om man är en mountain själv. Oh, det där var väldigt mycket på håret för Sean att han sätter den där stunden. Miracle använder sin sticka, men det räcker inte. Ja, ganska stort. Ganska, vad säger man? Ett ovanligt misstag för Miracle skulle jag vilja säga. Att bli fångad av en lion liksom, som bara random springer in och får en stund. Det är väldigt märkligt, men ja. Men det var på millimetern att han fick in den där stunden också. Ja. Jag trodde verkligen inte att den skulle nå hela vägen. Ja, jag undrar om man satt och letade efter en soundtrack eller någonting, men det var inte så mycket som hände, så det var nog bara ett misstag. Ja, kanske distraherad av topppushen eller någonting. Ja. Ser att där köper man upp ett av de nya itemsen också, den här boken med experience. Jag har sett vissa lag, alltså olika lag, göra lite olika där. Ibland så ger man det till coren, ibland så ger man det till supporten. Hur brukar ni göra i Complexity? Det är liksom, vi snackar inom laget, vem behöver den mest? Eller? För oss är det 95% av gångerna till supporten, och det är det som känns mest naturligt. Oftast är det de som ligger efter. Är man nära level 6 och 5,5 så bara plockar man den, så är man 6. Sunstrike in på Sean. Ja, standard pick-off. Och track kill. Ja, track kill, ja. Crit har kvar sin track. Det kommer bli stort om han lyckas ro den även senare i spelet. Ja, verkligen. Vad tycker du om hur man har gjort om track? Den har ju förändrats lite grann med gold-distribueringen och sådär. Jag tror det är bra. Innan var det nog lite förbarn nästan, tror jag. Ännu fler track. Det springer iväg lite grann. Som vi sagt, de har ändå satt rätt mycket press på Miracle, men han är ändå den mest network för hela gamet, och No-Tail inte så långt efter heller. Nej, han har väl, nu hann jag inte se, han har byggt klart sin Midas nu. Ja, ja, och man får passa sig och ge bort mycket trackles när man, ja, det kan gå fort när man har Sven Invoker. Ja, och de har ganska bra pick-up-potential även alltså in till late game här med OG, så länge No-Tail får
farmen. Han har hakat efter lite grann på lifestyle, men det är ingen större fara än så länge. Ja, han kör på armrets. Vi såg Mushi igår i Fnatic. Han körde ju Svennen då. Han gick varken armlet eller Echo Saber. Mm, han köpte SNY ju den, va? Ja. Ja, det vet jag fan om det var så bra. De mötte Lycan och grejer, så slowen var liksom... Den spelade ingen roll ändå liksom, så jag fattar inte det överhuvudtaget. Han behövde verkligen armor det gamet, men... Ja. Jag vet inte, Mushi är en av de mest... han gör lite vad han vill liksom, ja. Säger så. Och vi ser, där kommer blinken visat upp från Kai P och Miracle. Han är jättedöd. Ja, det är han verkligen. Första ganken med blinken på slördar. Mm. Ska vi se här, det är största för nu är att de behöver få ner det här till rätt tornet mid, tror jag. De har redan tagit bottornet, vilket är de största tornen att få om man inte spelar Dire. Får man bort mid och bottornet så får man i princip kontroll över hela mappen där. Ja. Bara baserat på hur kartan är designad. Fly in och bara ut av Kai P, men han blir trackad också. Han slänger ut sin stun i alla fall, men Hau blir grippad utav Moon. Ska man lyckas ta sig ut från det här? Crit är där, men oj. Nu går det åt skogen för OG här. Crit kommer också gå ner och det är en 4-0 fight för Newbie. Allihopa upptrackade. De har inte råd att bli fångade i läget. Liksom, Miracle dör. Jag tror inte Nofel har liksom tepat det då, annars hade Nofel tepat mycket, mycket tidigare. Så... Mm. Han avbröt den absolut, men man har inte råd att liksom bli fångad innan alla är på plats mot ett lag som Newbie. De kommer bara köra över den, speciellt mot Bounty Hunter då. Ja, Bounty Hunter är ju perfekt som hjälte för att bara säga, ja men en till. Ja, exakt. Liksom det, hittar man en åt gången så kommer alla dödsrut, så är det bara. Och nu fick de det här tornet som vi pratade om, alltså nu har man fri tillgång in i OGs bas, eller OGs skog i alla fall. Och man har dessutom fått ut en väldigt aggressiv ward där vid... Och blink på Shoan redan. Oj! Ja, det går snabbt. Ja. Det är nästan i MMY-klass den där blinken. MMY har ju haft en timing på 10-12 minuter varenda game på sin Lion-blink. Ja. Jag undrar om han har kört ward sån här, om de har gjort det på Bounty Hunter, för han är inte heller så... Han har rätt mycket gott om pengar liksom, han är så... Ja, det är väl just trackkillsen som har varit väldigt viktiga för Newbie. De, ja, det är så. De fick en väldigt... I och med att Bounty Hunter fick mycket kills tidigt så har de väl fått en snabb level 6 också. Ja. Och där sätter han ut en ny ward precis innan den gamla ska försvinna. Mm. Och i och med de här tornen då, så... Om det inte var lätt innan att få ut ward så blir det ännu lättare nu liksom. Så. Mm. Ja, hur resonerar man som support där? Är det bara att försöka få upp ward så snabbt som möjligt för att liksom längs floden för att se om det är någon som roterar in? Ja, eller? Alltså det jag skulle vilja göra är att OG försöker ta kontroll av Radiant-skogen, eller Dire-skogen istället, och försöker warda upp där, för att det är så stor sannolikhet att Newbie har ward, alltså hela Radiant-skogen nu, så att oavsett om man kommer ut och wardar så kommer det bli väldigt förutsägbart vart de ligger om man inte ser dem direkt liksom, så. Ja. Ja, vi ser, de fick en counter ward vid sina ancients i alla fall. Ja, det var ju bra. Ska se smoke här igen. Här kommer Newbie. Kör de Rosh eller kör de Bukele, ska vi se. Ja. De hade nog kunnat ta Rosh väldigt enkelt med Slard och Lifestealer och DP om de ville använda ultimen. Väldigt stark. Alltså varenda gång Dire har... Oj, nu ska vi se. Smoken bryts på båda lagen samtidigt. Moon hoppar in. Det häxar ut av Shoan. Stunden sitter där. Här kommer damagen. Moon kommer att gå ner, men samtidigt får man någon track kill. Får man någonting tillbaka. Lifestealen längst fram, letar efter Miracle. Här kommer Moon dock, här kommer No-Tail. Damagen finns, men Eoscepten skickar upp Hau i luft, Mu i luften. Det blir ingen damage alls från OG där. Två stycken kills. Miracle kommer att gå ner. 4-2, Crit full reträtt. Han försöker att vara... han har snott stunden. Men det kommer nog inte att räcka för Crit. Han vänder sig och får upp på DP'n. Snyggt spel av Crit som... kommer att gå ner till slut, men han gjorde det bästa av en väldigt dålig situation där. Ja, väldigt bra sista sekvens här och Crit, men lite stress då. Ramon kanske bara, så fort smoken breakar så hoppar han direkt nästan, utan kanske att de var redo. De har inte råd att inte dra ner en person i lasso liksom. De måste ha en kill direkt i början. Deras lag klarar inte av att ha långa fights, alltså i det här stadiet av spelet, så men de måste nästan få en kill med första soundstriken och svensktunneln, annars funkar det inte liksom. De kommer bara bli överkörda av tracks och DPLT och Stardust och så vidare. Ja, framförallt när man kanske inte heller hade Forstaff på Moon ännu. Han var ju väldigt fångad av Lion där. Ja, han var ju först och så hoppade han ännu längre in, så det var nog lite stress där. KP, se om man hittar No-Tail. Man vet att han är där. Nej, han blinkar ut.
Och Noti kom ju alldeles för sent i den fighten också. Fick inte ut någon damage alls riktigt på DP'n. Nej, det är ju som är problemet. Om man inte får, DP kommer ju, han kommer ju bara draina honom och springa efter. Och Noti kan inte göra så mycket åt saken liksom. Nej. Om man är OG här, vad borde man göra nu? Man drog sin smoke, man fick ingen utdelning riktigt på den. Eller man fick utdelning, men man förlorade på den totalt. Ja, det här är en väldigt knivig situation, för de hade behövt farma lite grann mer och få upp några ett två items och Sven invoker, men i och med att Newbie har Bounty och två blink, de har så pass mycket, de kan vinna fights i princip när de vill i det här stadiet, och de har Vision övertag och de har Dire så de kan ta Rosh. Ja. Så det är en extrem situation. OG skulle behöva ha satsa på farma, hitta en fördelaktig fight via någon high ground eller liknande, eller defenda, eller försvara torn liksom. Det är, jag tror inte de kan försöka gå på fler smokegangs eller slåss vid Rosh eller liknande. Vi ser att man scoutar Rosh i alla fall med Invoker Sunstriken, och man drog även sin scan i runt det området för att försöka se om Newbie var där i närheten. Mm. Köpte SNY här nu på How också på Lifestealer. Det är ganska, jag vet inte, det är väl ganska ovanligt nu för tiden skulle jag säga med på Lifestealer SNY. Det brukar vara Dess och Armored Echo Saber och sådär. Mm. Men i och med att de har slår, så tänker man att det räcker med minnesramar. Så. Ja, och dessutom den här extra movement speeden. Jag har sett några spelare göra just det här, att man bygger SNY för att ha liksom race car bilden. Ja, det var ju standardbilden liksom för var det några år sedan. Oh, Moon hoppar in, men Shuan är där med sin blinka, försöker att dra upp KP på kullen, men det kommer inte nå. Samtidigt så går Soundstriken, sätter i alla fall, men No Tail kommer att gå ner till House Burst Damage. Han hoppar in i en Force Spirit, jagar efter Miracle. Ja, Miracle är red fly, jättebra swap. Kan Miracle ta sig ut från det här? Nej, det kan han inte. Crit har snott DP-ulten i alla fall. Försöker göra damage, men det är tre stycken som har dött för OG och bara DP'n på Newbie. Crit sätter ut en sentry, han får killen, men nu kommer Shuan. Där kommer stunsen, här kommer damagen. Försöker att fokusera Force Spiriten på Shuan, men det är 2-4 och återigen en väldigt bra fight för Newbie. De spelar ganska bra, och speciellt Crit, han får ju mycket utdelning av alla spelstil och så vidare, bra swaps och sådär. Men de får liksom inte rätt burst om de behöver. DP fick av sin Jules på hoppet där och det räcker liksom inte. De finishade till och med Rosh. Så. Ja, jag vet inte, det är nog mest en fråga om ställningen i gamet, hur det ser ut. Liksom, de är underformade och det är svårt att vinna fight från det läget. Så. Ja, och återigen, alltså Moons inhoppning där. Det känns som att han måste börja liksom nästan utgå ifrån att Sean kommer att hoppa honom direkt när han tar sig in. Alltså, varje gång han hoppar så blir han julsad, häxad eller vad som helst. Så det, ja, det här är nästan, vad säger man, ja, mardrömsläge för Batrider skulle jag säga. Mm. Forestaff i alla fall nu på crit, så att han kan forestaffa iväg Moon om han behöver, men nu kommer den till Lifestealer-bomb. Se om det är Moon man hittar eller om det är någon annan. Nu ser man att Moon är, nej, man missbedömer den stunden. Men det var nära att Moon fick sätta livet till igen. Ja, jag vet inte riktigt, för jag kritiserade Batrider-picken så tidigt in i Lifestealer, speciellt i början, och om Ogun nu förlorar det här gamet så tror jag de ska kommer, vad säger man, omvärdera den här picken. Ja. En annan bara som jag inte hann fråga innan med skansen. Mm. Det är ju någonting som är extremt svårt att analysera ofta i när man bara ser det på håll. Alltså, varför använder man skansen på olika ställen? Ofta är det lite för offensivt eller defensivt. Ja. Hur brukar ni tänka i koll kring till skans? Om man vet att Rosh kommer upp snart så kanske man vill spara den lite, speciellt för det är bra. Bra sätt att se om motståndlaget smokar eller de faktiskt gör Rosh. Ibland är det okej att bara använda den för impuls också. Ja, jag tror det blir gankad. Ja, men lägg en scan då. Ja. Istället för kanske instatepa iväg. Så det är lite olika. Det beror på. Det är lite känsla. Och bara ja, precis. Vad man, men om det är något torn man ska försvara snart, eller speciellt Rosh då, så är det kanske det man vill spara för mest. Yes. Notil är väldigt ensam här vid sitt tier 2 topptorn. Det här är nog inte en fight som de ska ta, tror jag. Faktiskt. Han har blink så att han kan ta sig ut, men han står ändå kvar, så att han indikerar väl att de kanske... Jag tror han väntar på att se ifall någon från Ubi tepar bort och ska försvara det tornet, så då kanske han tänker köra. Just det. Ja, i alla fall bara slänga stunden så att TP-sen inte funkar. Ja, precis. Men nu kommer Ubi här för Hagrun, om jag kan säga. Ja, det här är ett jobbigt tillfälle för OG att välja att försvara. Man drar igång DP-ultin.
Och han mjukar direkt den här gången också så att inte Crit kan snå ut den här. Halva HP, här kommer Moon, drar in Hau i basen, här kommer en jättefint under KP, träffar tre personer i Oge. Swappen, rädda kvar Miracle i fighten. Moon är på reträtt, Hau kommer tillbaka, Notail fast i skiten, Hau, mycket damage, Notail vi får stappa tillbaka, kommer han ut från det här? Nej, Chan är där med sin ulti och mycket tracks uppe, Crit. Full kontroll från Newbie nu, Notail försöker att göra lite skada men kommer ingen riktig vanstans och där får man dö på Moon också, han var väldigt långt fram. Buyback på Sven. Ska vi se om de får en sån här Miracle Combo redan invokad. Här kommer Hau, Sunstriken sitter men Hau Ormlet togglar iväg och Notail måste fly tillbaka, han kommer att gå ner, han är väldigt låg. Samtidigt, Fly försöker att köpa utrymme, kommer inte att lyckas, Miracle är också död, han kan köpa tillbaka sig. Där kommer buybacken, nu kommer Notail, stunner från Sean, perfekt timing. Kaka kommer att gå ner men Notail, åh han Ormlet togglar, han kommer att klara sig. Och nu kommer Miracle tillbaka in i fighten, Tornadon räcker alldeles utmärkt, Crit, han kommer att gå ner, Hau är en man army. Jagar in efter helt ensam, långt in i tier 4 tornet. Där kommer Notail och man får ner Hau äntligen. Men det satt långt in i den fighten. Ja, ganska bra försvar ändå. Det var bra inhopp, de fick lifestealer direkt, men två väldigt bra counter-initiations av KP där. Fick två, tre manna stunds båda gånger. Ja. Lite för tidig användning av swap skulle jag säga, men ja, bra tag i hela Notail gjorde så att han inte diebackar, kanske tappar hela lanen istället. Ja, det var, och sen kanske lite girigt av Hau där med lifestealen, att ja, han dyker in så superlångt in. Ja, verkligen. Men ja, som sagt, de är väldigt självsäkra, de kör hårt. Mm. Ja, det får man verkligen se. Och Chuan också hittar väldigt många bra åter inhopp med sin Lion där. Tycker det har varit lite genomgående tema det här, att Svärdar har varit en sån riktigt bra hoppa in, stunna tre personer, ta sig ut, hoppa in, stunna tre personer, hjälte. Det passar väldigt bra när man kan få in Svärdar som sin position 3-hjälte snarare än carry, för då måste han inte liksom stå och slåss i fighten alltid, för då har man en annan carry som kan gör de mesta damage, utan Slarda kan hoppa in, stunna några stycken, forsta för att komma in igen senare. Liksom han har inte den pressen på sig att han måste göra damage, så det passar väldigt bra. Ja, om man jämför impacten som Slarda hade i den fighten kontra impacten som Batrider hade, så var ju skillnaden extrem. Ja, verkligen. Och nu kommer KP här igen, se om man hittar Fly. Någon måste de hitta i alla fall, känns det. Ja, Crit illa ute, nu hoppar man in på Fly. Och Miracle stod väldigt dumt positionerad där, två kills på under två sekunder där, tänkte jag säga. Ingen buyback på Miracle, så där kanske nästan blir en andra sätt på Axe, får vi se. Ja, Newbie verkar inte helt övertygad om vad man vill göra i alla fall. Man får i alla fall en guldneling på ja, 2000. Nej, han får inte något heller. Nej, men man var nog tvungen att backa tillbaka. Sven med ulti där gör ju ganska mycket skada. Men han defendar lanen där och så kommer han tillbaka till mitt så fort som möjligt. Slarda kommer väldigt fort. Ska vi se. De kommer nog kunna pressa åtminstone lite damage på basen i alla fall, tror jag. Ja, Crit. Sven var snor han där. Han slår open wounds, Rubik. Inte riktigt det man vill kanske ha. Nej, verkligen inte. Ska vi se. Roche är inte uppe, men de väljer att backa kanske. De kommer nog klara skogen och ta över mappen och fixa nya wards och så vidare. Ja. Ser att Lifestyle också går tillbaka in i en Desolator här. Så ville ha mer minusarmor ändå. Ja, det vill han. Han vill ha lite billigt däremellan så han blir lite mer tankig och inte kan bli burst up så lätt. Så går han på AC nästa, verkar det som. Det känns som ganska naturlig bild på honom och han är hur rik som helst. Så det... Ja, 2000 HP utan att ens aktivera armlet. Han lär väl ha typ 2500 och ja, HP med 15 armor. Och snart kommer han få en hel del extra armor från AC. Ja, det är jobbigt att vara Notail här för att han behöver både Magic Immunity i BKB, men han behöver också plocka upp en hejans massa skada och egentligen gärna och lite attackspeed. Ja, precis. Han skulle behöva två items till egentligen för att de skulle kunna vara liksom nöjda. Ja. Sen Chuan, han levar stats två gånger tror jag här. Ja, det är väldigt märkligt skulle jag säga. Istället för häxen? Ja, den skillar hur bra som helst, så det är vette fan om jag kan hålla med om en. Ja. Han vill ha de här extra lilla HP'en. Den går från 30 sekunder till 12 sekunder och 2,5 till 4 sekunder CC. Oj, smoken bryts från OG, då är Kaka här. Han har dock en Lotus Orb som han vill inte riktigt hoppa in med Moon. Och Moon missar inhoppningen. Och här kommer Hau. Mycket döda på Moon. Han dör innan han får av en endast ulti. Så Iusen på Hau.
kommer ut. Notel jagar, vill gärna hitta, men kommer inte riktigt hela vägen fram. Swappen från Fly tar tillbaka Notel in i basen, men han kommer också gå ner och det är fyra döda för OG och det är GG. Ja, en uppvisning från Newbie. Väldigt bra spelat av dem faktiskt. Och, jag tror det är mycket kommer ni inte dra faktiskt. Jag skulle vilja säga att OG för nästa game, jag tror satsa på en draft som inte relyar på Ancient så mycket och farma, för de behöver verkligen kunna slåss tidigt och bra. Ja. Mer early game för att mindre greedy skulle jag säga att de behöver, för nu betar de bättre lagen på att punisha någon form av greed skulle jag säga. Så. Mm. Ja, det är väl inte så mycket mer att säga. Vi ska se om vi ska vänta på vår tekniker Cholo så att han ska hinna tillbaka till sitt mixerbord också. Ja. Springer så fint fram och tillbaka här. Jag sätter på kameran. Vi har ju lite batteri på kameran nämligen. Vi hade, aha, fick okay. inte med oss någon sån här AC-adapter. Okay. Så vi har batteriet räcker i 2 timmar ungefär. Så okay. springer och sätter på av kameran. Ja, men det funkar väl. Ja, det är så det är. Ska vi se om Cholus kan ge oss något tecken på att vi är i bild här? Eller? Vi är med i bild, vad bra. Då så, vi har väl egentligen redan sammanfattat matchen, och, eller den här matchen i alla fall. Det har vi inte så mycket mer att säga, utan vi tar en kort paus och så kommer vi tillbaka i game 2 helt enkelt. Så gå ingenstans, vi är strax tillbaka.